Men hur läget som helst, min Sampe, och välkommen ska ni vara till min rumvisning slash gaming setup video 2016. Så ja, jag tänkte göra en video idag och jag är här med mig. Tjena. Det var ett väldigt bra tag sedan jag gjorde sån här video. Det var ungefär ett år sedan. Jag brukar göra en typ en gång om året. Jag har gjort det nu typ tre år rad. Så ja, jag tänker bara att vi fortsätter med det helt enkelt. Så ja, jag tänkte göra en rumvisning slash gaming setup video. Och jag kommer gå igenom, ja, ganska noga varje grej i mitt rum. Och jag har faktiskt gjort om väldigt mycket i mitt rum det här, eller under 2015. Så jag tänkte att jag tänkte visa vad jag gjort helt enkelt. Så jag vet inte varför jag blev anfå, vad var det för? Ja, här är min dörr, här kommer man in. Inte så speciellt kanske. Men ja, här direkt åt höger när man kommer in då, så har jag en bänk. Och på min bänk så har jag min väska. Min, ja, skolväska. Alltså, okej, den kanske är väldigt stor för en skolväska. Men jag, eftersom jag typ gymmar varje dag i skolan, så behöver jag träningskläder i. Och det tar väldigt mycket plats. Så då är den här väskan väldigt bra. Det brukar ligga mycket kläder och sånt här. Men nu har jag snyggat till det lite. Annars har vi en orange boll. Lampa. Och sen har vi den här lilla coola gubben. En sån här liten, vad är det? Coca-Cola flaska gubbe. Och om man klickar på näsan så låter den så här. Ja, den är lite nice. Jag fick den typ på min brors när jag var skitliten. Och innan vi kommer längre in i videon vill jag bara säga att ni får jättegärna pausa videon och lämna en like på den här videon. För alltså, jag har fått så himla mycket förfrågningar om vad heter det? Att göra en gaming setup video. Så ja, det vore riktigt kul ifall ni kunde visa ifall ni gillar helt enkelt. Så klicka gärna på gilla-knappen i så fall. Sen har jag en Anonymous mask som jag köpte för typ tre år sedan. På typ, ja, nätet för typ 10 spänn. Och sen så har jag den här flaskan. Youtube-titels prenumeranter. Eller subscribers då, så är det min bild där som på E2. Fick jag min brorsan Erik 10 000 subs. Det var riktigt kul. Den var med i min 10 000 specialvideo för er som inte sett den. Ja. Sen har vi har så här gymhandskar här. Jag använder inte det för det är lite, ja, jag använder inte det. Jag tycker det är oskönt och det är liksom, nej, fuck gymhandskar. Sen har vi ett hopprep där under. Vi har en handduk. Och sen har vi en så här träningsmatta. Och alltså, för några månader sedan är typ ett halvår sedan, då körde jag mycket på träningsmåten hemma, typ såhär sit-ups och grejer. Men alltså, nu gör jag typ allt på gymmet, så ja, jag använder typ aldrig. Om vi går vidare. Här har jag mina kepsar. Fan vad jag blir anfall, vad fan är det för? Här är mina kepsar. Och det är rätt många, här är inte alla kepsar jag har, några andra utifrån det också. Men här så har vi några kepsar. Här har vi den här Burton, den hade jag mycket förut, typ två år sedan. Sen har vi två vita Ralph Lauren kepsar. Jävlar, en är min brorsa och en är min, så jag har tagit båda. Den har inte blivit skitskrynklig. Sådär, och sen har vi någon annan konstig keps, jag vet inte varför. Varför, vad är det för keps? Sen har vi den här. Den här köpte jag i Grekland typ 2008 eller någonting. Nej, 2009 kanske var, 2010, jag vet inte. Eller något, alltså den är så liten för mig nu. Den var skitstor när jag köpte den. Så mitt huvud har verkligen växt alltså. Men ska vi sätta tillbaka kepsarna? Ja, jag tycker vi gör det. Sen har vi andra kepsar också, den där Grant-kepsen vid, den har jag använt riktigt mycket också. Alltså jag vet inte, ni kanske inte tycker det är så intressant, men jag går igenom det här ändå. Så vi den här foxen där. Sen har vi en till Grant-keps åt vänster. Och sen har vi den här nya kepsen, jag fick julklapp, en LA-keps. Det är nice. Den har jag, ja, jag har typ använt den fett mycket sedan jag har fått den. Och i mitten har vi den mest legendariska. Ja, ni kan ju se vad det är. Det är en Deep Hockey halsduk, riktigt nice. Riktigt, riktigt nice. Så varje gång det är match, Djurgårdens match, så har jag alltid på mig när jag sitter och kollar i soffan, eller om man drar till HV och kollar matchen. Så ja, den får hänga där i mitten, väldigt fint. Om vi går vidare här, på golvet så ligger några hantlar. Ja, nu är det inte så jättemycket vikter på hantlar, men ja, de här. Alltså, jag fick dem här för kanske typ 5 år sedan i julklapp, men jag kör sällan med dem, väldigt sällan. Det är min brorsa brukar komma in och köra med dem ibland. Jag bara, fan gör det liksom. Han är egna, men han kör med mina ändå. Jag kör nästan aldrig med dem. Alltså, det är väldigt sällan. Kanske om jag typ, jag vet inte. Ja,
Ja, jag vet inte när jag kör med den egentligen. De bara ligger där. Så ja, det var det. Sen här så har jag några klämmor. Och ni kanske undrar, vad fan är det här? Så man klämmer så tränar man underarmar. Och ja, för, alltså när jag, innan jag började träna tyckte jag var så här jättejobbig att klämma. Men alltså nu är det ju jättelätt, alltså det är, ja. Men skitsamma, de använder ändå inte heller, de bara ligger där också. Men det varför alltså. Vi går vidare här, så har vi ett fönster, det är väldigt fint. Och just det, jag fick en ny säng i julklapp. Eller ja, jag tror, alltså jag vet inte om det var en julklapp eller om det var, jag tror jag skulle ha fått den ändå, men skitsamma. Den är 1,60 bred, så ni kan säga den är riktigt bred. Och innan hade jag 90 bred säng bara, så ja, det är riktigt nice faktiskt. Det är riktigt skönt med stor säng, man kan rulla runt och bara ligga åt alla möjliga håll och kanter, så det är chill. Så kan liksom slänga så här bara, så det är nice, riktigt nice. Ja, nu förstörde sängen lite där kanske, men skitsamma. Om vi går vidare, eller just det. Här satt jag med mitt bord. Ja, typ sådär. I somras, typ hela sommaren och nästan hela hösten, alla hela hösten typ, satt jag sådär, satt jag och spelade mot väggen där. Men nu sitter jag där. Och jag skulle kunna lägga in en video, en liten snabb video just nu och visa hur det såg ut då till skillnad mot nu. Så den kommer nu. Okej, så såg det ut liksom då, för några månader sedan, tills jag fick sängen i julklapp. Och sen var jag tvungen att ändra om, för det skulle inte funka på något annat sätt. Men ja, jag tyckte det här blev mycket bättre faktiskt. Men ja, vi går vidare. Så, här har vi den här högtalaren. Jag skaffade faktiskt den typ 2 dagar efter jag spelade in förra gaming-setup-videon. Skaffade den här, och jag var så jävla ledsen för att jag inte kunde ha med den i förra setup-videon. Så, jag... ja, blir lite ledsen, men nu har jag den här videon. Och för er som undrar om man kan byta den här. Det kan man. Man kan dra bort den här röda och sätta lite en svart istället. Ja, svart och röd har jag bara. Jag brukar variera lite. Men ja, den är faktiskt riktigt nice. En högtalare kallad för Bergspringan. Den är riktigt stor, det är typ så här. Jag tror det är 400 eller 500 watt på den. Även om det är bra eller dåligt. Men den är riktigt, riktigt nice tycker jag i alla fall. Låter extremt bra. Jag skulle kunna visa er lite hur den låter. Så ja, BRB. Okej, så nu tänkte jag visa er hur den här låter. Och ja, jag satte igång Stay med Kygo. Eller Kygo, så nu kör vi. Så ja, så låter den ungefär. Jag tycker det låter, alltså det låter säkert mycket sämre på videon, men alltså nu har det inte högsta volym heller och inte högsta bas tror jag. Men skitsamma, den är faktiskt riktigt, riktigt grym. Jag tycker den är bra i alla fall. Så den är jag skitnöjd med. Sen har vi, ja, fönster är inte jävla kul att kolla på. Och nu gott folk, nu kommer vi till setupen. Alltså själva setupen. Det är den jag längtar efter. Nej men, ja. Jag har faktiskt gjort om rätt mycket med setupen. Jag har skaffat en ny, alltså, bänkskiva. Psh, dit. Så här kan en kompis bara komma och lana om de vill. Så det är därför jag har en extra stol här. Och här inne har jag en extra musmatta. Jag har en till mus någonstans. Och jag har till och med ett headset där. Oj, nu ramlade lite grejer nu. Ett headset där, som jag fick i julklapp. Ett headset där. Och sen så har jag... inte där. Inte där. Här har jag 2 till headset. Så det är gott om headset. Det är gott om headset. Annars kan jag någon där också om du vill. Psh, nej, ska jag bara. Nej men skitsamma. Nu ska vi gå igenom setupen. Och jag vill börja härifrån helt enkelt. Här har jag min tv-kontroll. Här, ja, det är inte så många som vill känna här kanske. En till lampa, vi har en nippmusmatta. Som jag fick när jag fyllde år i mars, och det är snart ett år sedan typ. Ja, vi har en SteelSeries Rival som jag köpte, jag tror jag hade med den i förra setup-videon. Kanske, kanske inte, jag vet inte. Ja, annars har vi ett tangentbord från Tesoro. Tesoro Durandal Cherry MX Brown. Det är alltså bruna switchar, så ja, nu har jag bytt ut den här.
S-knappen är borta, så jag satte dit den här istället. Jag vet inte var, det, var den ska vara, men skitsamma. Ni kan se. Jag tror inte ni ser, men... ser ni? Nej, den här själva. Den här själva knappen. Switchen, eller vad heter det? Vad heter det? Ja, heter det switchar? Ja, jag tror det heter det. Den är brun, så det är liksom... Det låter på ett speciellt sätt, ni kan höra här. Så jag tycker det låter sjukt nice. Många säger mina, kommenterar på mina videos att det låter bra. Vissa säger att det låter för mycket. Men för mig är det skönt att det låter lagom och sånt. Sen kan man höja och sänka ljusstyrkan på ett väldigt konstigt sätt. Sådär. Och sen kan man sätta igång den så. Nu kommer den så här. Bli svagare och svagare. Och sen kommer det upp igen. Yeah. Men jag brukar ha den så. Och sen klickar man på tvåan. Så är den alltid sådär. Så ja. Vi går till min skärm, den fick jag förra julen. Och det är en BenQ-skärm, en 24 tum. Har jag rätt eller fel? Ja, det är 24 tum. Och 144 Hz, hertz, vad nu vill säga. Så det är 144 bilder i sekunden. Den här är 60, och de flesta brukar ha 60. Men den här har 120. Så det är riktigt skönt att spela CS och andra spel på den. Man märker verkligen skitstor skillnad. Så big tumme upp till det liksom. Min mikrofon. Ja, jag tror jag gjorde en video när jag hade den här. Och här har min morsa satt en bild på mig när jag typ gick i typ fem år typ. Skitsamma, vi har en kran här som ni ser. Riktigt coolt. Så jag måste flytta på kameran nu när jag sitter så här, för annars kommer den slå emot här. Oj då. Annars kommer den slå emot om den sitter där som den gjorde för fan. Så här sitter jag när jag spelar in. Så där, något sånt. Och sen när jag är klar så drar jag alltid upp den. Så. Och sen snackar jag den mikrofonen när jag inte spelar in, för den där tar ju upp ljud i hela huset, så det är inte nice. Ja, den här skärmen vet jag inte vad den är i Asus, så det är 60 Hz eller Hz. Det är allt jag vet, jag vet inte vad den heter. Jag kanske kan länka den i beskrivningen, den här skärmen också. Men ja, annars är den ingen, alltså det är en basic skärm, jag fick den med min dator, så det är inget speciellt. Ja, vi har ett QPAD QH90, heter det QH90 eller heter det QH80 eller något annat, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Men jag tror ni känner igen det, det där QPAD headset som typ de flesta har. Det är riktigt skönt, bra ljud, det är liksom, det är stål här, stilserier sig i plast typ, så det går sönder mycket lättare, så det här är riktigt skönt faktiskt, mikrofonen är helt okej. Ja, det finns inte så mycket mer att säga om den. Förutom att sladden korvar upp sig hela tiden, men nu har jag tagit bort själva korven för, ja, det skulle se konstigt ut, men det är alla är så här, sladdar korvar sig, så det är inget konstigt med det. Ja, vi går över till kameran. Det är en Logitech. Den filmar i... Nu ska vi se här. Om ni kan fokusera... 1080p. HD 1080p. Jag tycker inte gör det. Det ser ut som typ 720p, men det är tydligen 1080p. Kanske någon ställer någonting, jag vet inte. Men den kameran är riktigt bra. Jag har använt den hur mycket som helst. Ni vet ju själva i videos, streams och allting. Så en big tumme upp till den också. Riktigt bra. Och just det, jag sa inte det, vad jag hade för mikrofon kanske, men det är en Samsung C03U. Så vi kan se det här, Samsung står det där och det ska stå C03U här någonstans. Eller kanske inte gör det. Okej, skitsamma. Det är USB i alla fall, tror jag. Ja, där. Den är riktigt nice. Jag kör inga så här grejer som ska mixa upp ljudet bättre och sånt där, för jag tycker det funkar som det är. Jag har bara en sladdning till datorn. Så ja, nu kommer vi till datorn och jättemånga av er undrar säkert mina specs och sånt där. Och ja, det är lite grejer i den, det är inga bra grejer direkt. Men alltså, jag kommer skriva allt i beskrivningen, så kolla bara där för att ni vill veta. Annars tänker jag rabbla upp lite här. Och det är, jag kan börja med att säga att jag köpte datorn förra sommaren. Så nu i sommar är det 3 år sedan. Så den har inte så jättebra grejer, jag har inte bytt ut någonting. Men den har, jag tror den har en Intel iCore i7 3400 någonting, eller 3550 kanske, utan K. Och sen har jag ett GeForce GTX 650, kan det vara det? Jag tror det är det. Sen så har jag
Lite sabbat och klistermärken. Nej, men sen så är det att jag hade 8 GB RAM från början, men jag uppgraderade till 16 GB RAM och det höjde min FPS som fan så riktigt jävla bra var det. Och sen 1 TB i gigabyte utrymme liksom, så det är, ja, det är det typ. Och den funkar för det jag gör, dock så laggar den när jag spelar in med fraps och sånt där, så det är därför mina CSGO-videos har rätt dålig så här, kvalitet, för jag måste spela in med OBS. Och OBS är inte det bästa inspelningsprogrammet, det är det man streamar med liksom. Så ja, så det var lite om min dator, ni kan läsa lite mer i beskrivningen om ni vill ha lite annan information också. Ja, vi går till mitt headset, det är ett, ja jag har till headset liksom, jag har ett Logitech, vad är det, G930 är det va? Tror det är trådlösa. Grejen är att det här köpte jag för typ ett år sedan, och det här är det jävligt bra. Dock har den har bättre ljud och bas och sånt där. Men det här headsetet, alltså kostar typ 1500 kronor mer än det där. Men jag använder hellre det där. Ja, jag vet inte varför, jag kommer förmodligen börja använda det där, det är rätt skönt. Bättre mic och lite grejer, men vad fan, jag vill ha till. Där tänkte jag att kanske jag har på DO och sånt där. Jag vet inte varför. Rätt chill, helt enkelt. Ja, sen så har jag min 4G-router, woo! För er som inte vet det så bor jag lite, ja, off, jag måste säga, lite ut på landet typ, nere vid vattnet. Så här finns inte fiber och det är inte så bra nät. Dock så kommer vi få fiber i sommar, säger Telia, vi har så här beställt och grejer. De sa att det skulle ta ett år och vi beställde i somras, så ja, man får ju bara hoppas på det. Men vissa har fått vänta längre ibland, så det är inte helt hundra att det blir i sommar. Men om det blir det så kommer jag börja streama mycket mer då. Och då kommer jag kunna ladda upp videos så jävla mycket fortare, fan skönt. Men nu har jag 8 GB upp, eller skicka ut tror jag det är, och sen typ 0,5. Nej, ta emot 8 och skicka typ 0,5. Så jag kan inte streama och det är bara kraschar. Men jag kan streama min här då, som är okej, okay. Den laggar lite då och då. Den är helt okej, okay. Den funkar. Så då sätter jag bara in en annan internetsladd som jag har. Den där internetsladden. Sätter in den i routern och byter ut den från min andra internetsladd. Och det går mycket fortare i nätet och det är lite mer stabilt, det är väl helt okej. Okay. Så det brukar streama ibland, nu har det inte blivit så jättemycket streams för senaste jag vet, men det kanske kommer lite, vem vet. Så den här routern är helt okej, okay. Dock har jag bara typ 10 gig i månaden att streama för eller göra av med, så det försvinner jävligt snabbt, så jag kan typ streama bara 4-5 gånger, beror på hur länge jag streamar också, men ja. Och för er som undrar om mitt så här sken i bakgrunden här, bakom skrivbordet, så är det en sån här liten adapter. Psh, ni har sett den förut. Köpte den där på IKEA för typ så här över ett år sedan. Och den är riktigt bra. Jag kan ta ut den här. Det kunde jag inte, okej, skitsamma. Här kan man klicka på den där. Nu kommer den blinka olika färger. Och sen om jag bara tar den där, då kommer den så här fejda olika färger. Eller ska jag snöra på den här, så bara ändra den hur jag vill. Men jag brukar fejda, för det är snyggast. Så ja, det var lite med den. Och om ni undrar hur jag satt fast den. Det är att jag har så här, eller jag, det var typ min farsa som gjorde det. Så här, vad fan ska man visa? Där har vi ett exempel. Ni ser att det är en jätteliten spik där som är spikat in. Så ligger den bara, vilar liksom. Ja, några stycken överallt. Så det funkar rätt bra. Så har jag satt dit min. Nu är det ofokuserat. Fokusera, fint. Så ja, här har min tv. Den har jag haft i, det är rätt länge alltså. Det är nog en 4 år tror jag snart. Ja, 4 år. Och det har jag känt, det kanske är dags att byta ut den. Men det är Andersson. Så det är, jag tycker den är riktigt bra faktiskt. Det funkar till det jag gör. Jag brukar bara ha tvn på och kolla ibland. Annars brukar jag typ sätta in en HDMI-sladd där till datorn, till tvn. Som jag har i den här lilla korven. Och så brukar jag sätta på en film. Från typ såhär Swifilm eller vad det är, Dreamfilm eller allt, Netflix, allt det kan vara. Och lägga mig i sängen där och kolla på filmen där. När jag ligger i sängen och chillar liksom. Det är riktigt nice. Så det är skönt att ha tv-rummet. Verkligen. Så ja, vi går vidare. Här har vi lite parfymer för er som undrar. Ja, jag tror inte någon bryr sig direkt. Vi går vidare, lite skolarbeten, böcker och sånt. Fan, det är tråkigt. Ja,
Här har min iPad. Och ja, först har vi mina Urban Ears. Eller heter det Urban Ears? Urban Ears heter det. Så de är rätt bra, fick de för, nej, jag fyllde år i mars. Så typ snart ett år sedan. Använder dem rätt mycket, de är helt okej, funkar. Så det är bra. Har jag en iPad, den här har jag haft väldigt länge. Typ 4 år också, den iPad 3. Den är nice, funkar, eller funkar, använder den ibland. Så yes, den är chill. Så med det. Sen har vi en vanlig stol här. Ja, den här var min förra stol, som är eller gamingstol eller vad. Alltså den är så oskön, den är så liten och oskön. Man, oh jävlar, jag håller på dem bak, om man jämför mot den där. Men, gott folk, jag ska visa er en sak på den här Rossi-stolen. Många har frågat mig om den är värd att köpa och sånt där. Den är skön och så, men nu ska jag visa vad som hänt på min stol. Kolla. Ser ni, den har pajat här. Alltså, jag vet inte varför, jag tycker att den borde paja här, för det är där man sitter med röven liksom. Men den vill paja här istället, och här liksom håller på att gå upp här och det spricker och grejer. Så liksom, nej, jag sitter liksom i stolen här, så. Det är, jag har inte ens grejerna där, jag fattar inte hur, eller benen typ lite så här, men jag fattar inte hur du kan spricka där. Ja, konstigt. Så, jag vet inte, jag ska fan fråga Netonet eller vilka det var. Jag köpte den av, om det typ går på någon garanti eller någonting, jag har ingen aning. Jag tror det var ett års garanti, det har gått ett år, så det är väl ripping pepper liksom. Men, ja. Så där hände det med min stol i alla fall. Jag har inte hört att det hänt någon annan, men min händer i alla fall. Så det var lite otur. Annars så har vi en garderob här och nu fokuserat. Där har mig. Tjo. Här har vi lite kläder. Ja, ni kanske inte är så intresserade, men ja. Och lite kartonger där uppe och en väska och sånt. Och sen har jag ännu mer kläder och sånt här inne också. För er som bryr er. Där, bam, bam. Ännu mer där. Ännu mer här. Shit. Och ännu mer grejer där. Så det är mycket kläder. Ja, gott folk. Jag tror det var allt för den här videon. Kanske missade att säga att den här tavlan är väldigt fin. Det är Golden Gate. Där är den. Där är den. Så den är, jag tror den. Ja, den måste jag ha. Och det där är den i York. Jag vet inte, kanske är det. Ja, det är två rätt nice tavlor tycker jag i alla fall. Och jag måste nysa snart. Åh nej, nej. Okej, förlåt. Jag tog en nysa. Ja, det var min setup-video i alla fall. Eller min rumvisning skulle jag med säga. Hoppas ni gillar den. Om ni gillar den så glöm absolut inte att tumma upp videon. Lämna en like. Och ja, ni kan gärna kommentera någonting om ni har några frågor och någonting. Då ska jag liksom försöka besvara dem. Ja, ni får gärna prenumerera på kanalen om ni är nya, så annars syns vi i nästa video. Ha det bra, och hej då!